Tillämpningar och problemlösning under derivator och tillämpningar, den som jag ska gå igenom nu, 32 och 75 börjar jag med. Derivera, så har vi a där, y är lika med x dividerat med 2, så har vi x är upphöjt till 1 egentligen, så y prim är lika med bara en halv, det är bara en konstant. Så hoppas att ni kommer ihåg det. Om ni har exponent 1, så subtraherar ni 1, det blir 0. X upphöjt till 0 blir 1. Så har vi, och 2 är konstant. Så det är egentligen man kunde skriva så här. En halv multiplicerar med x upphöjt till 1. Okay. Så det blir bara, den här blir 1. Så har vi bara en halv kvar. Okej, okay. B. Y är lika med 2 dividerat med x, det här är mycket annorlunda. Den kan man skriva så här, y är lika med 2 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1. Så har vi y prim nu är 2 multiplicerat med negativ 1 multiplicerat med x upphöjt till negativ 2. Y prim är lika med negativ 2 dividerat med x upphöjt till 2. Så vi tittar på c, y är lika med y upphöjt till 2x. Så har vi y prim är, den går ner, så har vi 2, y upphöjt till 2x.